Då är det dags att börja. Och bara för er information, vi kommer att bli aningen över tid, så vi kommer att skjuta alla programpunkter. Jag kommer inte att knycka massa minuter från er talare som kanske oroar sig för det. Middagen kan bli 5-10 minuter senare, men det är inte mer än så det handlar om. Vi är inte militäriskt punktliga, men nästan. Nu ska vi ägna nästan 2 timmar åt det svenska militära försvaret, åt den svenska försvarsmågan. Och välkommen upp på scen, ÖB Mikael Bydén. Ers majestät, ers kungliga höghet, herrar statsråd, mina damer och herrar. Vi låter Sverige vara i fred så att livet kan fortsätta som vanligt. Vi lever i ett privilegierat hörn i en orolig värld. Vi får äta oss mätta. Vi får uttrycka vår åsikt. Vi får älska vem vi vill. Den friheten, den har vi, och den friheten, den vill vi ge våra barn. Men det vanliga livet, det är ingen given gåva. Det vilar helt i våra egna händer. Det vackraste vi har, vår fred, vår frihet och vår säkerhet, det måste vi slå vakt om. Varje dag och varje stund. Försvarsmaktens uppdrag, det är att värna Sveriges intressen och de värderingar som vårt samhälle bygger på. Och för att göra det, då behöver vi samhällets stöd och samhällets förtroende. För påfrestningar, det hanterar vi tillsammans. Allas insatser krävs för att rusta vårt samhälle för att klara kris och krig. Vi fick en påminnelse om vår sårbarhet i somras när torkan slog till och skogarna brann. Civila myndigheter och Försvarsmakten kämpade då sida vid sida med släckningsarbeten. Och i det skarpa läget, då fick vi också stöd av våra partnerländer. En bekräftelse på att samarbetet fungerade när det gällde, och ett styrkebesked i utvecklingen av det nya totalförsvaret. Sverige är nämligen ingen avkrok. Vårt lugna hörn i världen, det befinner sig i en militärstrategisk skärningspunkt mellan öst och väst, mellan aktörer och intressesfärer. Vi måste ha beredskap för att möta alla typer av utmaningar, klimatpåfrestningar, såväl som påverkansoperationer och ytterst det väpnade angreppet. Det förutsätter en förståelse för våra långsiktiga behov. Försvarsmakten måste få utrymme att bygga förmågor för framtiden. Jag hävdar att vi måste ges handlingsfrihet för att göra egna prioriteringar, och vi måste få stöd för våra bedömningar. Jag vet att förtroendet finns där. Allmänhetens tillit till vår förmåga att lösa uppdraget, det är högre än på mycket länge. Det finns en bred politisk samsyn om behovet av ett starkt försvar. Och inom Försvarsmakten så har medarbetarnas förtroende för verksamheten, för ledarskapet och de egna möjligheterna att utvecklas stärkts ytterligare. Med en sån grund att stå på, då är allt möjligt. Vi är på väg i rätt riktning, och i en tid som präglas av osäkerhet så står vi stadigt. Vi är nu drygt halvvägs in i det försvarsbeslut som styr vår verksamhet fram till och med 2020. Och jag kan ju med stolthet konstatera att Försvarsmakten levererar, och jag vill ge er några exempel. Krigsdugligheten, alltså krigsförbandens förmåga att lösa sina huvuduppgifter i höjd beredskap, det har ökat. Det gäller både Försvarsmakten som helhet, men det gäller också de olika stridskrafterna. Men
Resan startade från låga nivåer. När den militära förmågan i vår omvärld stärks i en snabbare takt än här hemma, då ökar risktagningen, inte för Försvarsmakten, utan för Sverige. Vi måste hålla jämna steg. Vi utbildar fler och i år då, eller förra året 2018, så tog vi emot den första gruppen nya värnpliktiga. Under hösten då har jag då runt om i landet mött de här unga kvinnorna och männen i deras utbildning. De imponerar genom sin kompetens och genom sitt engagemang. Och jag konstaterar, vi har fått de bäst lämpade. De vill vi behålla. Genom de internationella insatserna så bidrar vi till arbetet för fred och säkerhet i världen. En lika fin som långvarig tradition i Sverige. På utsatta platser som Mali, Irak och Afghanistan så arbetar vi nu tillsammans med andra för att skapa förutsättningar för en fredlig utveckling. Vi gör skillnad. Vår säkerhet, den värnar vi tillsammans med andra. Vi tar nya steg i våra internationella samarbeten med länder och med organisationer. Samarbetet med Finland, det har fördjupats, omfattar nu planering för operativt samarbete bortom fred. Genom övningsverksamheten så vässar vi våra förmågor och senast så gjorde vi det i NATO-övningen Trident Juncture i Norge. Den mest omfattande övningen av sitt slag på decennier. Förmågan till samverkan med andra länder i skarpt läge, det stärker tröskeleffekten. Tillsammans blir vi starkare. På Gotland så har vi invigt ett nytt regemente första gången sedan 1940-talet. Det här är stort. En blick på kartan, det räcker ju för att förstå den strategiska betydelsen av att ha militär närvaro mitt i Östersjön. Slutligen, Försvarsmakten leder tillsammans med Myndigheten för samhällsskydd och beredskap utvecklingen av ett nytt totalförsvar. Syftet, det är att skapa ett motståndskraftigt samhälle. Det är många som bidrar och alla har ett ansvar. Myndigheter, organisationer, företag, enskilda. Var står då Försvarsmakten idag? Ja, Sverige har en försvarsmakt som känner stolthet och som känner tillförsikt inför framtiden. Vi har lämnat ännu ett framgångsrikt verksamhetsår bakom oss. Vi verkar och vi syns. Trycket är hårt, men vi levererar och vi levererar med det vi har. I den budget som antogs nu av riksdagen i december, då tillfördes Försvarsmakten det ekonomiska tillskott som vi har äskat för åren 2019 till 2021. Tillskottet är välkommet. Det är nödvändigt för att den operativa förmågan ska kunna öka. Det ger oss möjlighet att fortsätta enligt fastställd plan, upprätthålla beredskap, genomföra övningsverksamhet och fullfölja investeringar. Det skapar förutsättningar för att vi under de närmaste åren ska kunna möta de utmaningar som utvecklingen i omvärlden ofrånkomligen ställer oss inför. Men faktum kvarstår. Den angivna ekonomiska ramen eller ramarna måste följas upp genom långsiktiga politiska beslut. Det kommande försvarsbeslutet för åren 2021-2025 måste ange mål och ambitionsnivåer som tar sikte på längre perspektiv. En försvarsförmåga som utvecklas i takt med omvärlden kommer att kräva ytterligare resurser. Långsiktighet är en förutsättning för att vi ska kunna behålla riktningen i verksamheten, i arbetslaget, vid förbanden, i hela Försvarsmakten. Vi har varit tydliga med förutsättningarna och med behoven. I nästa steg så är det de politiska besluten som sätter ramarna för det svenska försvaret. Här och nu
tar jag mitt ansvar för att vi bygger en organisation som möter varje hot och som klarar varje utmaning. Människorna i Försvarsmakten, det utgör vår mest värdefulla tillgång. Under mina besök vid förbanden, besök ute i insatser, nedslag i övningsverksamheten, då får jag samma budskap. Vi behöver fler kvinnor och män med försvarsvilja, med färdigheter och med engagemang. Hanteringen av en mer komplex hotbild, det kräver bredare kompetens. Därför ska vi fortsätta våra ansträngningar att fylla våra krigsförband. Vi ska behålla de vi har. Vi ska rekrytera nya. Vi ska skapa fler möjligheter till karriär i Försvarsmakten. Vi gör mycket, men det krävs mer. Och därför så har jag beslutat att i det korta perspektivet ge direktiv för 4 stycken initiativ. För det första, jag vill se en substantiell ökning av antalet kvinnor och män som genomför grundläggande militär utbildning. Det är min ambition att i ett första steg redan år 2020, det vill säga nästa år, grundutbilda upp till 5000 personer. Det är 1000 fler kvinnor och män än idag. Så skapar vi en rekryteringsbas och till en fortsatt karriär som anställd eller frivillig i Försvarsmakten. Så breddar vi förankringen i samhället. För det andra, förmågan till cyberförsvar måste stärkas. Försvarsmakten kommer därför att senast 2020 genomföra en pilotutbildning av upp till 30 stycken, det vi kallar för cybersoldater. Och de ska stärka såväl vår egen som i förlängningen andra myndigheters cyberkompetens. Våra system, de måste skyddas mot en kvalificerad motståndare som söker att påverka svensk militär verksamhet och även andra samhällsfunktioner. Den insikten, den delar vi med andra myndigheter. Därför kommer Försvarsmakten också att fördjupa cybersamarbetet, och det gör vi främst med FRA, Säkerhetspolisen och med MSB. För det tredje, Försvarsmakten genomför nu beslutet att skapa en mer robust ledning som ger oss möjlighet att leda mer lika eller likadant i fred, kris och krig. Det sker genom etableringen av 3 stycken försvarsgrensstaber och genom att vi nu tar över medarbetare från Försvarets materielverk som kommer med värdefull erfarenhet och kompetens. Tillsammans så blir vi ett starkare lag. Med den förändringen i ryggen, då vill jag nu fortsätta att se över de möjligheter vi har att vässa och skärpa organisationen i Försvarshögkvarteret. Vi kan göra mer. För det fjärde och avslutningsvis. För att möta utvecklingen i vårt närområde, då måste vi stärka och komplettera luftförsvarsförmågan. Det gör vi i brigaderna, de 2, och i den 18:e stridsgruppen på Gotland. Det gör vi genom att jag beslutat att påbörja förbandsättning av luftvärnssystemet Robot 7090 med tillhörande personal. Försvarsmakten ska bli bättre på att spegla det samhälle som vi är satta och som vi har uppdrag att skydda. Det handlar om trovärdighet och det handlar om operativ effekt. Därför så ska vi öka antalet kvinnor i Försvarsmakten, och skälet till det är enkelt. Vi vet att ett jämställt försvar är ett starkare försvar. Och det här är ingen insikt som är unik för Sverige. Det finns ett växande internationellt engagemang, och jag är stolt över att Sverige under året, förra året, har kunnat spela en ledande roll i det arbetet. Jag kräver att fortsatta aktiva ansträngningar
på alla nivåer för att motverka förekomst av trakasserier, kränkningar och andra ovälkomna beteenden i Försvarsmakten. Respekten för varandra, det ska genomsyra precis allting som vi gör. Vår försvarsmakt ska vara en förebild i samhället. Varför behövs det en stärkt försvarsförmåga i Sverige? Ja, svaret finns i utvecklingen i vårt närområde. Sveriges geostrategiska läge i kombination med en mer komplex hotbild ställer nya och högre krav på vår förmåga. Vi måste förhålla oss till ett över tid försämrat säkerhetsläge som alltjämt präglas av osäkerhet och oförutsägbarhet. Vi ser inga tecken på att spänningsläget avtar. Sverige är en del av en friktionsyta som spänner sig hela vägen från Arktis och Nordatlanten, ner över Östersjön och hela vägen till Svarta havsområdet. Längs vår egen gräns så är Östersjön idag föremål för en omfattande militär verksamhet. Många aktörer på en begränsad yta ökar risken för incidenter. Försvarsmakten måste ha beredskap och vi måste ha verktyg för att analysera och kunna agera för att undvika en eskalering. Ryssland stärker sin militära förmåga och utmanar genom sitt agerande den europeiska säkerhetsordningen. Och vi ser ett målmedvetet arbete för att nå de egna säkerhetspolitiska målen med både militära och icke-militära medel. Icke-linjär krigföring, eller vad vi kallar agerande i gråzonen mellan krig och fred, det har blivit en del av den säkerhetspolitiska verkligheten. Sverige måste kunna möta försök att systematiskt påverka samhället som helhet. Det är en realitet. Gråzonsproblematiken, den skär över myndighetsgränser och måste hanteras därefter. Det är ett gemensamt ansvar. På den världspolitiska arenan så är kasten tvära. Vi ser utspel och ageranden med höga insatser. Och det här påverkar oss. Vår säkerhetspolitiska hemvist, den har vi i Europa. Där dynamiken nu förändras samtidigt som det europeiska försvars- och säkerhetspolitiska samarbetet fördjupas. Det innebär både utmaningar och möjligheter. Vad säger då den här lägesbilden om Försvarsmaktens långsiktiga behov? Det undgår ingen att komplexiteten i hotbilden den har ökat. Krigföringen den kan ske på olika sätt och den kan ske på vitt skilda arenor. Därför behöver Sverige en bred militär försvarsförmåga och den ska omfatta kvalificerade mark-, sjö- och flygstridskrafter och en balanserad förmåga till ledning, till logistik och till underrättelse. Den ska bidra till att upprätthålla en militär tröskeleffekt över tiden. Genom vår förmåga ska vi kunna möta utvecklingen i vår omvärld så att vi begränsar den militärstrategiska risktagningen. Det ska finnas kapacitet att växla upp eller ändra riktning om läget motiverar det. Vi ska kunna upprätthålla vår trovärdighet och relevans som partner i bilaterala och multilaterala sammanhang. En sån försvarsförmåga kräver långsiktighet och den förutsätter handlingsfrihet. I vår då kommer försvarsberedningen att genom sin slutrapport att ange tonen för inriktningen av det svenska försvaret från 2021 och framåt. Och inför det arbetet så skulle jag vilja ge följande budskap. Om vårt land hamnar i krig, då måste vi vara nationellt uthålliga. Uthållighet, det får vi genom ett utvecklat totalförsvar som är förankrat i hela befolkningen. Vi får det genom ett militärt försvar som är rätt bemannat, materiellt uppfyllt och med samövade stridskrafter ur försvarsgrenarna. Jag vill att vi bygger ett sådant försvar med hög tillgänglighet.
Jag vill arbeta för att säkra en långsiktig hållbar personalförsörjning med kompetenta anställda och frivilliga. Jag vill stärka vår förmåga att med militära resurser skydda samhällets infrastruktur. Jag vill öka vår kapacitet att försvara och förhindra en motståndares utnyttjande av vårt territoriella eller vårt nationella territorium. Jag vill säkra vår förmåga till långräckvidd krigföring. Jag vill säkra vår kompetens att hantera cyberkrigföring. Jag vill rusta försvarsmakten att dra nytta av utvecklingen av nya teknologier. Vi har kommit långt i vår resa. Från ett försvar helt inriktat på internationella operationer till en försvarsmakt som möter och anpassar sig till en ny säkerhetspolitisk verklighet. En försvarsmakt som mår bra och som är redo att ta sig an framtida utmaningar. En försvarsmakt som vill göra skillnad. Det handlar inte om att gå bakåt mot framtiden. Det handlar om att med öppna ögon och med blicken mot målet skapa de bästa förutsättningarna för att dina och mina barn ska kunna få leva i fred, frihet och säkerhet, precis som vi själva. Så att livet kan fortsätta som vanligt. Tack. Tack. Du släppte här fyra initiativ som så vitt jag förstår är ganska nytt, nyligen beslutade och icke kända. De 5 000 du talade om grundutbildning, vi talade om 5 000 värnpliktiga alltså. Ja. Och det är alltså det är en 20% ökning, men vad kom liksom, hur gick det till? Hur kom de pengarna på en sån kort varsel? Det är en rätt ordentlig apparat att ta hand om så pass många nya värnpliktiga, en sån kraftig ökning. Men det är ingen överraskning att vi har utmaningar när det kommer till personalområdet. Det handlar om att behålla dem vi har. Det handlar om att undvika att fler lämnar oss i hög takt. Vi har stora pensionsavgångar, men grundrekryteringen, det gör ju vi framförallt ur den mängd unga män och kvinnor som ju genomför sin grundutbildning. Det finns redan, vi har fått referenser de här dagarna också kring FOIs bild av hur det här ser ut. Vi har tidigare en personalförsörjningsutredning. Ska vi växa och ska vi nå våra rekryteringsmål, då behöver fler in. Så för mig är det en prioriteringsfråga. Och att istället för att vänta så ska vi skapa förutsättningar nu nästa år att kunna nå upp till 5 000 grundläggande utbildning. Det är nödvändigt. Och vad ser du som en realistisk mål att andelen kvinnor av de 5 000? Alltså visionen är inte 50-50, men att vi måste hitta former för att attrahera fler kvinnor för att nå ett jämställt tal, det är uppenbart och det ska vi göra tillsammans med TRM. Men det handlar ju också om att halva rekryteringsbasen, det vill säga de unga kvinnorna, har information och förstår vilken fantastisk möjlighet det är att göra en karriär i försvarsmakten, oavsett om man är anställd eller frivillig eller vad man gör. Och det är väl där vi ska lägga ner lite kraft. Bara för min kunskap, hur lång är grundutbildningen? Ja, den är ju 10 månader upp till ett år. Okay. Det här 5 000 då nästa år, tänker du dig 6 000 året därpå? Alltså vad har du för? Ja, det vi gör nu, det är ju dels så handlar det om vår bedömning av framtiden som ligger i den perspektivstudie där vi då tittar mot 2035 och vi ska ta oss. Det är ju en input och ett underlag till försvarsberedningen, den pågående försvarsberedningen. Och där försöker vi med allra bästa bedömning ge vår input för att det ska finnas rätt underlag att då ge inriktningar för. Så att vi ser fram emot den här rapporten som kommer i maj. Och 2035, hur många ska du ha då relativt hur många du har idag? Om jag då släpper grundutbildning så att säga. Men om jag ska vara väldigt generell så kan man säga att om vi ska möta de utmaningar, de hot och risker som vi ser, så handlar det om en försvarsmakt som är i storleksordningen dubbel i volym av den vi har idag. Och också
Därmed då följer ju ett anslag som är ungefär eller dubbelt som det vi har idag. Vi talar dryga 100 miljarder. Ja, någonstans där. Och då får man också säga, med all respekt, och det är inte genomräknat på krona, men det är en bedömning var vi hamnar någonstans. Och då, hur många är ni idag och hur många tänker du då bli om det ska vara dubbelt så många ungefär? Ja, men idag så är vi i krigsorganisationen så är 55 000 inklusive då hemvärnet. Och sen säger jag då ungefär en dubbla. Okay. Och så får man räkna själv. Då får man räkna själv. Vi plockar fram våra mobiler. Sen talar du om cybersoldater. Det har vi inga hittills i Sverige idag, va? Nej, vi har inte utbildat i Försvarsmakten det vi då inom citationstecken så här långt kallar för cybersoldater. Det här är ju ett andra länder har påbörjat och andra länder är på väg. Och vi känner nu att det är hög tid och vi behöver ta det här första steget att forma en utbildning som i första hand handlar då om att lyfta värnpliktiga till en nivå så att de kan vara en del av kompetensen att skydda våra system helt enkelt. Och sen gäller det för dig att behålla de här cyberutbildade soldaterna som naturligtvis är otroligt attraktiva på en annan arbetsmarknad. För mig så gäller det att behålla så många som möjligt av alla de som är inne och genomför grundläggande utbildning oavsett om de är cybersoldater eller inte. Luftvärnsförstärkningen. Ja. Berätta mera. Ja, den har också varit identifierad. Det vill säga att vi har en brist på luftvärnsförmåga i brigaderna och vi känner också, eller vi har motsvarigheten på Gotland. Och nu tar vi ett initiativ att vi förbandsätter det system som heter 7090 för brigaderna och för Gotland. Vi påbörjar det arbetet nu. Mm. Det sista du nämnde, ledningsförstärkningen, är det mer en intern omorganisation? Eller är det, ja. Så den lämnar vi därhen. Du, sista fråga. Du talade om långsiktighet. Jag frågade försvarsministern igår om man inte kan hitta en annan process. Vilka konsekvenser har bristen på långsiktighet? Den här att ni i december stod och trodde att ni skulle vara utan de 3 miljarderna och som ni hade planerat för. Kan du vara väldigt konkret? Ja, och när vi pratar om det vi stod inför innan årsskiftet, det är inte vad vi refererar till långsikt. Det var ju faktiskt... Det var ju snarare ekonomin för det här året. Men när vi saknar långsiktigheten så handlar det om det. Först är det förståelsen för att det tar tid att bygga militär förmåga. Jag kan inte gå ut och rekrytera en färdig officer någon annanstans. Och jag kan heller inte köpa ett färdigt materiellsystem. Utan de processerna tar väldigt lång tid och sen ska det då förbandsättas. Så att det är den ena delen. Och vi behöver de långsiktiga inriktningarna för att vi under en period ska kunna agera. Att vi har handlingsfriheten att manövrera, att vi inte går fel. För vi blir låsta när vi inte vet vad som finns efter en 2- eller en 5-årsperiod. Och för att få ett mer flexibelt och effektivt system så är det ju, ser vi långsiktigheten som viktig. Men vad man då skulle ha för system och en parlamentarisk process, det är ju ingen fråga för mig. Jag förstår att det är utmanande. Just nu ser vi fram emot fortsatt arbete med försvarsberedningen och sen också då att kunna då titta bort dem. Vi ser bort dem mot 2035. Är det realistiskt? Hur hög ska ambitionen vara där borta? Så att vi vet att vi gör så rätt som möjligt. Det är en sista fråga som jag har fått från min dator som är en publikfråga. Det kan vara någon som inte finns i salen, kan vara någon ute i Sverige som följer här på webben. Flickor, när de kommer till er för att göra värnplikt. Måste de duscha med killarna då? Ja, det måste duscha. Det här är ju... För mig är det ju faktiskt en styrka att inte vi särar på männen och kvinnorna. Att det är helt separat. Det kan vara lite körigt om man är 21 år och var tvungen att liksom... Men nu är ju varken du eller jag 21 år. Och när jag, nej, men vi behöver inte duscha. När vi pratar med våra unga män och kvinnor som kommer in. Det här är ingen nyhet. Det här är ju ingenting som sker nu. Utan från och med att vi öppnade upp militär grundutbildning och sen yrkena för kvinnor så har det här växt fram över tiden. Jag sa i mitt anförande att vad det här bygger på, det är ju respekt mellan individer. Och det behöver ju inte vara mellan kvinnor och män. Det kan vara mellan män och män och mellan kvinnor och kvinnor. Det är olika och olika behov. Men man ska ju inte se framför sig att alla springer nakna in i kaserngården, inte i duschrummet, utan det finns duschdraperier man kan ta till andra delar. Men det här är en styrka att vi inte behöver sära. Det här är gemensam organisation och kraften kommer av att vi kan jobba ihop. Hur vi duschar, ja det var ju en specifik fråga. Det var en specifik fråga. Och med den avslutar jag denna specifika intervju. Tack Mikael Widén. Tack.
Då skulle jag vilja ha upp på scenen 4 generaler, tror jag ni allihopa. Jonas Hagren, chef för Försvarsmaktens ledningsstab. Är ni inte generaler? Ja, det får ni korrigera mig. Fredrik Ståhlberg, ställföreträdande arméchef. Jens Nyqvist, marinchef. Och Mats Helgesson, flygvapenchef. Jonas Hagren, du som är chef för Försvarsmaktens ledningsstab, vill du inleda? Tack så mycket. Ers majestät, ers kungliga höghet, herra statsråd, mina damer och herrar. Jag är vice amiral Jonas Hagren. Det tillskott av medel som riksdagen har fattat beslut om innebär att nuvarande försvarsbeslut kan fullföljas. Om riksdagen beslutar om fortsatt tillväxt så kommer Försvarsmakten först i kommande försvarsbeslutsperiod som är 2021-2025 att kunna tillväxa. I Försvarsmaktens perspektivstudie från 2018 har vi fokus på nästa försvarsbeslutsperiod och den långsiktiga utvecklingen efter 2025 fram till 2035. Och vi kommer idag att beröra samtliga av dessa tidsperspektiv. Den omvärldsutveckling som vi lever med och som ÖB beskriver visar på behovet av en ökad försvarsförmåga. Vår militära kapacitet måste bygga på en grundläggande nationell militär förmåga som utgör en tillräckligt hög tröskel för att tillsammans med övriga strategiska verkansmedel som regering och riksdag förfogar över ska kunna verka krigsavhållande. En ökad militär förmåga och uthållighet är nödvändig för att verka krigsavhållande samt i värsta scenariet kunna avvärja militär aggression i vårt närområde. Det moderna slagfältet kräver sammansatta och gemensamma operationer med armén, marinen och flygvapnet som en grund för att skapa effekt. Strid mot en tekniskt kvalificerad motståndare kräver en hög prestanda på materiell och kvalificerad personal. Sensorer som kan, och vapensystem som kan förskjuta den väpnade striden utanför vår landgräns minskar risken för att befolkning och infrastruktur utsätts för krigets brutalitet. Moderna vapensystem verkar tillsammans i nätverk med andra system. För det krävs ledningssystem som har höga krav på interoperabilitet. Även utvecklingen av cyberförsvaret är viktig. Den är en strategisk förutsättning för framgång. Avancerad teknik och komplicerade system kräver även i framtiden kvalificerad personal. En personalförsörjning som bygger på frivillighet, plikt och anställda är en förutsättning för uppbyggnaden av ett starkare försvar. För att skapa en sammanhängande beslutskedja i ett nationellt försvar krävs på den strategiska nivån metoder för samordning av de politiska och militära målen tillsammans med det övriga totalförsvaret. Detta kommer att vara i fokus under totalförsvarsövning 2020 som är ett viktigt steg för att skapa en robust strategisk ledning. En nationell operationsledning samt nyinrättade armé, marin och flygstaber med totalansvar för respektive försvarsgren möjliggör i alla beredskapsnivåer en professionell, sammanhållen och mer robust ledningsförmåga. Detta har vi framgångsrikt övat både under Försvarsmaktsövning 17 och Trident Juncture 18. Och vi har startat förberedelserna för Försvarsmaktsövning 20 som ska öka effekten ytterligare. Militärregionstaberna kommer fortsatt att vara Försvarsmaktens regionalt ansvariga
och vara vårt regionala ansikte utåt och bland annat hantera samverkan mellan Försvarsmakten och övriga samhällsfunktioner. Genom samordning av samhällsgemensamma resurser på regional nivå stärks landets totala motståndskraft. Den så kallade gråzonsproblematiken måste vid höjd beredskap kunna hanteras samordnat av bland annat polisen och Försvarsmakten. Här har även hemvärnet en särskild roll. Ett allsidigt sammansatt försvarsmakt och ett totalförsvar som anpassas för de utvecklingstrender som sker relativt omvärldsutvecklingen är nödvändig för vårt lands säkerhet. Vi har idag inte kunskap om vilka olika hot som vi i framtiden kan bli utsatta för. Människans innovationskraft däremot är både oanad och gränslös. Så med det så lämnar jag över ordet till ställföreträdande arméchefen. Varsågod. Tack så mycket. Ers Majestät, Ers Kungliga Höghet. God eftermiddag. Armén är ju en del av ett större sammanhang där våran förmåga i fält, det vill säga där ute där vi ska lösa uppgiften. Och våra krigsförband måste vara interoperabla och hantera dagens konflikter likväl som morgondagens. Detta gör vi tillsammans i gemensamma operationer med våra försvarsgrenar men också tillsammans med våra partnerländer. Den väpnade striden mot en kvalificerad motståndare, nationellt försvar, ska vara dimensionerande då striden på marken är mycket komplex, dynamisk, oförutsägbar och har en snabb teknikutveckling. Och vi utmanas kontinuerligt av motståndaren på samtliga teknik- och förmågområden. Målen för arméns förmåga måste därför sättas i relation till motståndarens förmåga och kapacitet. Lågt satta mål nås enkelt och i teorin, men leder obenhörligen till förlust i praktiken. Striden på marken sker också där civilsamhället i stor utsträckning kommer att vara kvar. Armén är således där människor bor och verkar. Och våra soldater och officerare står längst fram och tar den striden och det ansvaret. Redan idag och i nära samarbete med industrin måste beslut tas för att vi ska vara snabbare och mer anpassningsbara än motståndaren. Här har Sverige alla de moraliska, teknologiska och personella förutsättningar som krävs. Och med en kontinuerlig framtidsanalys, tydlig strategi och i ett totalförsvarsperspektiv så kommer vi att lyckas. En armébrigad består av flera delar såsom stridsfordon, artilleri, sjukvårdstjänst, fältarbeten, luftvärn med mera, så som ÖB också nämnde tidigare. Stridsmiljön måste samordnas för att hantera alla de händelseutvecklingar som väpnad strid på marken innebär. Brigaden är den organisation som kan sammanhålla dessa system. Brigaden är det lag som måste vara samspelat. Och det är också så att där arméns brigader sätts in så är det område där Försvarsmakten ytterst har beslutat att avgöra striden på marken. Enskilt eller tillsammans med andra. För att bibehålla markoperativ förmåga och uthållighet måste armén därför kunna vinna de stridssituationer som krävs. Och hantera värdlandsstöd, tredje part, tillsammans i gemensamma operationer. Och som exempel kan nämnas gemensam markmålsbekämpning i samordning mellan arméförband och flygstridskrafter. Planen är dock inget. Planering är allt. Men genomförandet, det är på riktigt. En avgörande förutsättning för den väpnade striden är därför konkret samträning inom gemensamma operationer och med våra partnerländer. Divisionsnivån, internationell norm där brigader, underrättelse, jägarförband och andra delar samordnas är viktig. Och division är också därmed ett exempel på interoperabilitet. Men interoperabilitet är inte bara organisation och materiel. Centralt är att ha en gemensam syn på stridens förande och att enkelt uttryckt kunna strida tillsammans redan idag och innan det eventuellt händer. En armé som kan hantera den väpnade striden kan därför hantera övriga uppgifter. Gråzonsproblematiken har vi lyssnat till och den är viktig, men att optimera armén för gråzon och eller snäva internationella insatser resulterar i en degenerering av vår förmåga till väpnad strid och sänker då tröskeleffekten. Jag påstår att våra soldater och officerare, all vår personal i armén, tillhör de bästa i världen, där vår personal dagligen gör ett fantastiskt arbete, både nationellt och internationellt.
vi är bra på att slåss, verka och strida med det vi har. Och det gör vi här och nu och dagligen i bland annat Mali, Irak och Afghanistan samt övar tillsammans med andra länder. Och ett exempel på en sådan övning är Trident Juncture nyligen i Norge där vi tillsammans med finska förband stred och fick mycket beröm och uppskattning för det sätt som våra stridskrafter kunde hantera den frågan. Vi kommer följdaktligen alltid att strida med det vi har och så länge som detta krävs. Men armén behöver också fler kvalificerade förband som möjliggör att vi kan strida i flera riktningar och strategiska områden. Och därmed minskar vi också risken för nationell risktagning. Här och nu arbetar vi med att bland annat lyfta våra två brigader. Men ser vi perioden mot år 2025 så behöver armén tillväxa och ges en materiell utveckling. Initialt mot 2025 så tittar vi mot tre brigader med I-19 i Boden, P4 i Skövde och P7 i Revingehed som bas. Två stridsgrupper, varav en på Gotland P18 och en i Mälardalen Livgardet samt en divisionsledning. Parallellt sker självklart utveckling av samtliga av arméns krigsförband. Tillsammans med nytillförd och moderniserad materiel blir då armén den stabiliserande roll på marken som behövs. Deltat mot nuvarande förmåga är således stort och därför krävs en tydlig utveckling av förmågan i fält där vi ska lösa uppgiften inom ramen för omvärldsläget och kraven på det framtida stridsfältet. Att vi har en utveckling framför oss är således uppenbart med teknik som redan finns idag och fortsatt teknikutveckling. Så ser vi också nya kombinationer av system vilka vi ska exploatera för våran strid i Sverige. Avslutningsvis för fortsatt utveckling. 1. Tillväxa personellt och med fler krigsförband. 2. Ökad samträning mellan försvarsgrenar och våra partnerländer. Och 3. Materiellteknisk uppgradering och till del också nyanskaffning av viss materiell fram mot ett 5-10-årsperiod och sen vidare. Arméns förmåga är attraktiv och efterfrågad bland våra partnerländer och internationellt. I ett operativt sammanhang måste vi öka antalet efterfrågade arméstridskrafter för nationellt försvar samt internationella samarbeten. Detta är en bärande del av vår säkerhetspolitik. Och besluten för morgondagen, de tas idag. Armén är beredd. Tack. Ers majestät, Ers kungliga höghet, god eftermiddag. Sveriges geostrategiska läge i den globala eran kan ses som en halvö omgärdad av hav som länkar oss samman med andra och som också utgör en grund för vår försörjning. Vårt beroende av export och import ger sjövägen en viktig och dominerande roll. Sveriges välfärd och utveckling är beroende av den fria tillgången till dessa hav, sund, kuststräckor och skärgårdar. Längs våra kuster så rör sig det konstant ungefär 4 000 fartyg per dygn beroende på årstid. Konsekvenserna av störningar i den här sjöfarten skulle omedelbart innebära påfrestningar på hela vårt samhälle. Regionen i och kring Östersjön, Öresund och Bälten samt Västerhavet har idag en ökad strategisk betydelse. Sverige hävdar ett territorialhav som sträcker sig 12 nautiska mil ut från kusten. Utanför den finns Sveriges angränsande zon och ekonomiska zon i vilka vi har både rättigheter och skyldigheter. De andra aktörer nu ökar sin närvaro fritt i havs i vårt närområde ökar också betydelsen av att kontinuerligt ha en aktuell lägesbild på, över och under havsytan. Landgrupperade sensorer ger oss en god täckning längs kusten men har inte möjlighet att se mycket längre än strax utanför vår territorialvattengräns. Jorden är helt enkelt rund vilket gör att system de ser bara en viss sträcka. Och det är i detta perspektiv marinens ständiga närvaro i de här områdena är avgörande för att kunna identifiera avvikelser och finna den trigger som eventuellt kan utgöra ett hot mot Sverige eller våra intressen. Dessa omständigheter gäller i såväl fred, kris som krig. Med professionell personal i stående förband med hög tillgänglighet så levererar marinen idag en icke obetydlig del av Försvarsmaktens samlade tröskeleffekt var den än krävs. Vi har idag regionens bästa marina förmågebredd, men förmågedjupet är mycket grunt. Redan idag är det en betydande utmaning att genomföra den ständigt pågående sjöövervakningsoperationen, vilket vi idag löser med 1-2 fartyg ständigt till sjöss.
Om man går upp på skalan till kris så kan marinen med dagens numerär genomföra ett begränsat antal operationer med begränsad uthållighet. Och om Sverige skulle bli indraget i ett krig så behöver resurserna fokuseras ytterligare. Detta betyder att allt annat och alla andra havsområden skulle behöva släppas. Detta är allvarligt och import och export måste fortgå och sjövägarna i regionen fortsatt måste kunna trafikeras. Det är avgörande för vår ekonomi och försörjning, vilket givetvis även gäller våra grannländer. Men marinen är bra att slåss med det vi har. Våra ubåtar är bland världens bästa och är genom sin blotta existens ett strategiskt verktyg. Våra ytstridsfartyg är med sin smygteknik stridstekniskt överlägsna och utgör ett operativt övertag. Och våra minröjningsförband är operativt erfarna då deras uppdrag alltid är skarpa. Vi har fortfarande ungefär 50 000 miner kvar på Östersjöns botten sedan världskrigen, inte minst. Och vår amfibiebataljon innehar en unik förmåga i skärgårdsområden och kustnära terräng med hög rörlighet och flexibilitet. Men flera materielsystem går på övertid och snart följer tyvärr många fler. Och det här är marinens största utmaning. Och situationen kräver beslut för att inte numerären och vår förmåga ska nedgå ännu mer. I perioden 2025-2030 kommer ett förmågeglapp att uppstå om inte dessa beslut fattas här och nu. Det handlar främst om ersättare till de äldre korvetterna, nya stridsbåtar och nya typer av stödfartyg. Men även om viktiga delsystem som sensorer, luftförsvarssystem och förmåga att skydda även andra enheter och områden. Vapen och ledningssystem till befintliga plattformar. Men sådana beslut vidmakthåller i grunden endast en befintlig numerär. Om vi tittar på vad marinen behöver framåt så behöver vi öka antalet ytstridsfartyg med 6-8 initialt och initialt skapa ytterligare en amfibiebataljon till 2025. Inte minst för att medge en ökad närvaro på västkusten samt därefter gå mot ytterligare en bataljon till 2030. Marinen behöver i korta perspektiv modifiera även den tredje Gotlandsubåten i syfte att skapa en femte operativ ubåt. Och genom anskaffning av en tredje ubåt typ A26 skulle marinens förmåga i undervattensdomänen öka ytterligare. Säkerhetsläget blir allt mer oförutsägbart och en konflikt i och kring Östersjön kommer definitivt att påverka Sverige. Säkerhet bygger vi tillsammans med andra och då inte minst med vännerna i den finska marinen med vilka vi står ständigt i kontakt och bedriver gemensam verksamhet. Men nätverket är mycket större än så, såväl regionalt som globalt. Marinens förmågebredd och vår genomgående professionella personal bidrar till att göra Försvarsmakten till en attraktiv samarbetspartner i den maritima arenan. Marinen löser skarpa uppdrag varje dag, men det är här och nu som vi skapar en handlingsfrihet till sjöss som Försvarsmakten och Sverige måste ha i fred, kris och krig. För att Sverige ska ha fortsatt försörjningstrygghet, ha förmågan att enskilt, gemensamma operationer och tillsammans med andra hävda vår territoriella integritet och verka krigsavhållande måste marinens utveckling därför fortgå. Tack. Ers Majestät, Ers Kungliga Höghet. Jag fortsätter med flygvapnet. Och flygvapnet är en del av den helhet som måste fungera om vi ska ha ett sätt att försvara Sverige på ett realistiskt och relevant sätt. För att försvarsförmågan också ska utgöra den tröskeleffekt som vi eftersträvar. Utan ett luftförsvar som förnekar en motståndare luftherravälde kan inte någon del av vår försvarsmakt genomföra verksamhet utan stora förluster eller stora svårigheter. Utan ett försvar som har förmåga att förneka en motståndare luftherravälde så blir försvaret som vi har av gerilla karaktär och det skulle utsätta samhället i stort för påfrestningar och jag tror inte vi vill utsättas för det och jag tror inte vi är rustade för det. Det svenska flygvapnet har 5 huvuduppgifter. Det första är luftförsvar. Det andra är luftburna transporter. Det tredje är att inhämta underrättelser som vi till exempelvis gör med våra luftburna radarstationer. Det fjärde är att genomföra offensiva företag som vi ibland gör tillsammans med marinen och armén. Ett bra exempel där är sjömålsoperationer gemensamt med marinen. Och avslutningsvis så gör vi med de resurser vi har allt vi kan för att stötta totalförsvaret och samhället i stort. Exempel att släcka bränder. Men luftförsvaret, det är den dimensionerande uppgiften för flygvapnet. Och utan att man kan lösa den uppgiften i samverkan med luftvärnet kan inte de andra uppgifterna lösas.
det nya luftvärnssystemet Patriot tillsammans med ett förstärkt brigadluftvärn kommer vara mycket bra tillskott till vår luftförsvarsförmåga. Och för att över tiden bygga ett användbart flygvapen måste man tänka i flera tidstempon samtidigt som man säkerställer att helheten i luftstridskrafterna är i balans. Utan flygbaser, bränsleförsörjning, ammunitionshantering, klargöringsfordon, flygtrafikledning, hangarer, basförsvar, verkstäder, reservdelsförråd, snöröjning, landningshjälpmedel och så vidare fungerar inte flygvapnet. Alla de här funktionerna måste till och fler därtill. Och alla de här områdena kräver dessutom kompetent och erfaren personal för att det ska fungera. Och flygvapnet har verkligen en fantastisk personal. Och vi kommer behöva lägga stor kraft de kommande åren på att behålla och rekrytera personal. Samtidigt behöver vi följa utvecklingen. Den tekniska nivån på flygstridskrafterna är extremt utslagsgivande i strid. Prestandan på till exempel vapen och sensorer avgör på ett avgörande sätt. Forskning och omvärldsbevakning är därför viktiga delar i vår helhet. Förmågan att kunna genomföra gemensamma och samordnade operationer med övriga stridskrafter är också en mycket del av vår helhet. Ett bra exempel på det är den tidigare nämnda gemensamma sjömålstriden. Och vi måste kunna verka med våra grannländer. Vi måste vara interoperabla. Jag vill peka på ett par operativa konsekvenser för flygvapnet som utgår ifrån vårt strategiska läge. För att nå framgång i en operation mot Sverige behöver en motståndare göra allt som går för att vi inte ska kunna behålla vårt luftherravälde. Och det innebär att motståndaren kommer vilja och motståndaren kommer våga lägga sina bästa och mest kvalificerade resurser på att slå ut vårt luftförsvar. Flygvapnet måste därför ha resurser att möta det bästa motståndaren har att erbjuda. Och vi måste kunna bita ifrån rejält. Och hur många man är, det spelar roll. Är man tekniskt jämbördig så spelar numerären samma roll som den alltid har gjort. Flygvapnet måste över tiden också vara snabbt gripbara och ha en egen inbyggd uthållighet som gör att priset för att slå ut vårt luftförsvar det är högre än vad den operativa intäkten är. Samtidigt så är flygvapnet redan idag bra på att slåss med det vi har. Till exempel Gripen i den nuvarande versionen CD med Meteor-robotar. Det är kanske det bästa som finns idag i luftförsvarsväg. Och flygvapnet är ju det flygvapnet som blev först operativa med Meteor-roboten i hela världen. Vi har de senaste åren också utvecklat våra basförband och våra stridsledningsförband. Och vi övar ofta och mycket med våra internationella partners. Armé och marinförband de får bra stöd från våra helikoptrar och från våra transportflygsystem. Och vad det gäller internationella övningar så vill jag understryka vikten av vår cross-border training som vi har uppe i Norge och vår stora övning ACE eller Arctic Challenge Exercise som kommer genomföras i år. Utvecklingen av luftstridsförmågan mot år 2035 innebär att vi stärker helheten samtidigt som vi bäddar för framtiden. Vi behöver till exempel ersätta skol, special och transportflyg. Vi behöver göra vårt bas- och stridsystem starkare och mer robust. Vi behöver till exempel minst 8 stycken stridsflygdivisioner för att långsiktigt ha operativ och produktionsmässig balans. Och det här innebär sammantaget att vi behöver ha ett stort fokus på grundläggande personalförsörjning de kommande åren. För att säkerställa att vi även har förutsättningar att ha ett välfungerande flygvapen på 2040, 2050 och 2060-talet så behöver vi göra satsningar på teknik och forskning redan idag. Kan vi hantera alla dessa realiteter kommer vi i flygvapnet bidra till att göra vår samlade tröskeleffekt så trovärdig och så hög som möjligt. Och det är därför som vi ska ha ett starkt och välfungerande flygvapen. Tack för uppmärksamheten. Det finns mycket som Försvarsmakten kan vara stolt över. Inte minst vår personal och den verksamhet som vi bedriver idag. Men som ni har hört så finns det fortsatt stora utmaningar att hantera. Med riksdagsbeslutet om ekonomiskt tillskott så kan innevarande försvarsbeslut fullföljas. Och det är en nödvändig plattform för att i nästa försvarsbeslutsperiod kunna tillväxa.
Den utpekade politiska inriktningen måste nu följas av långsiktiga beslut. Nya vapensystem och plattformar tar lång tid att utveckla och anskaffa. Försvarsberedningens rapport och den kommande försvarsbeslutet är avgörande för Försvarsmaktens utveckling och framtid. Vi bygger Sverige för en bred militär försvarsförmåga. En försvarsmakt som attraherar unga människor och som tar tillvara på teknikutvecklingen. Tack för ordet. Tack. Jag börjar där du slutar, nya vapensystem, och jag hoppar direkt till Jens. Det låter som du brinner i knutarna. Det låter som om du kommer att behöva nya, rätt mycket nya, framförallt ytstridsförtyg, heter det, korvetter, redan efter 2025. Och det är ganska snart, det tar 10 år att utveckla det här. Ja, det stämmer, ganska snart. Så att det skulle behövas tidiga beslut på det, för det tar ungefär 10 år att utveckla. Du kommer ju tidigast få beslut i höst. Ja, och då får vi skynda på processen så mycket vi kan. Men jag har ett förmågeglapp, vi har ett förmågeglapp som kommer att uppstå ungefär 2027. Kan du utveckla förmågeglapp? Vad är det? Det innebär helt enkelt att vi har två av våra korvetter som kommer att uppnå teknisk livslängd helt enkelt. Som har nått vägens slut vid det 2027 ungefär. Samt att vi har två stycken av de patrullfartyg idag som också kommer att upphöra sin tekniska livslängd i det tidsperspektivet. Och detta att de uppnår sin tekniska livslängd, det innebär väl inte att de går in i hamn? Nej, det innebär att systemen är så kostnadsdrivande om man behöver modifiera detta. Att de har verkat nu sedan 80-talet på det i stort sett. Den här kartan du visade var ju ganska effektfull. Och du säger att här vi har en av Europas längsta kuster att försvara. Och du är otillfredsställd med närvaron. Var är det värst? Jag skulle säga fördelen och styrkan med de marina enheterna är ju just rörligheten och flexibiliteten. Så det bestämmer ju egentligen högre chef vad man vill verka och vad man vill uppnå på det. Men självklart är det precis som vi har hört oss alla säga här att numerären spelar ju roll också för att kunna verka på flera platser samtidigt. Men är det inte så att västkusten känns lite oskyddad just nu för att ha ett sånt fokus på Östersjön? Jag skulle säga att just nu så har fokus varit på Östersjön, så är det. Vad gäller flygvapnet? Även där behöver du ganska snabba beslut. Hur bråttom är det där? Ja, vi har ju tittat emot år 2035 för att se vilka resurser vi behöver för att vara ett relevant flygvapen vid det tillfället. Och när man tittar och räknar och analyserar det så är det långt ifrån bara flygplan utan det är även baser, stridsledning och allt annat som behövs runt omkring också. Och ett exempel på det vi har identifierat är ju vikten av att vi behöver öka antalet stridsflygdivisioner då. Och vi pratar om 8 stycken stridsflygdivisioner, men de måste ju stödjas av en relevant flygvapenbakgrund också då, med allt annat som finns där till. Idag har vi 90 JAS Gripen. Vi har 95 stycken. Och vi ska ha 110. Ja, jag pratar om 8 divisioner och det är ju ungefär 120 flygplan om man har 15 på varje. Alltså flygvapnet ligger ju, blir det väpnad attack så är det ju flyget som är först. Du talar om vikten att kunna bita ifrån. Kan du utveckla det där? Alltså det de största och första förlusterna, de hamnar hos dig, eller hur? Alltså, oavsett hur bra förvarning och hur bra underrättelsetjänst vi har och hur mycket förberedelse vi har gjort så tror jag inte en angripare kommer ge sig på Sverige eller någon annan för den delen om man inte tror sig kunna uppnå överraskning. Och uppnår man överraskning så innebär det att den som blir överraskad får förluster. Vilket innebär att de resurserna som blir utsatta för överraskning de kommer ju decimeras kraftfullt och det måste man ha med i sin kalkyl. Den här typen av kunskap finns ju väldigt tydligt till exempel i Storbritannien. Den finns tydligt i USA. Finns det hos oss? Jag tycker vi försöker vara så tydliga som möjligt med att påtala det. Och, ju mer man kan undvika att bli överraskad, ju mer förberedd man kan vara genom att ha en smart grunddesign. Det vill säga med spridning och skydd och bevakning och allt annat. Inte minst en välfungerande underrättelsetjänst, då kan man ju undvika det här. Men jag tror inte man kan helt minimera och få bort det. Fredrik, du talade om en 3:e brigad, Revingehed. Berätta om vad mer praktiskt, vad skulle den innebära i ökat försvar av södra Sverige? Man ska väl också se det som att de förband vi har är ju inte optimerade för att försvara en specifik plats. Utan precis som med flyget och marinen så ska ju armén samtliga krigsförband kunna verka i hela Sverige.
Utan här handlar det om att skapa en möjlighet att bygga upp nu tre brigader från de dagens två vi håller på att bygga. Och då är vi knappt ens två. Och då är det ju så att då behöver vi också använda de organisationer och krigsförband vi har och utveckla dem. Och i därvid lag då skulle då P7 i Revingehed kunna vara bra bas då för den tredje brigaden. Men jag vill verkligen understryka det att en brigad består ju, som jag nämnde, av så många olika delar. Och de delarna utbildas ju och sätts upp på många olika platser. Men det här är det som egentligen vi behöver ha initialt för att kunna hantera då ett flertal olika riktningar. Och vad ser du för årtal på? Alltså, detta är ni önskar ju nu allihopa, va? Vi har ju inget försvarsbeslut. Men vad är ditt årtal för en ny brigad i Revingehed? Man måste ju sträcka ut sig lite här, luta sig lite framåt i de här frågorna såklart. Och det måltal vi tittar på då, det är mot 2025. Då förutsätter det ett antal beslut på vägen här som jag också nämnde för att hantera detta. Men vi är beredda att ta det. Du nämnde en andra stridsgrupp. Alltså vi har ju en på Gotland, så långt är jag med. Den här i Mälardalen, har vi en sån? Är den på gång? Vad är det där? Idag har vi inte det på det sättet. Men vi ser en möjlighet att kunna träna fler förband, sätta samman förbanden lite annorlunda och därmed då ha en stridsgrupp i Mälardalsområdet. Då får vi också en större handlingsfrihet med stridskrafterna på marken att kunna vara i flera riktningar. Så det handlar om egentligen att kunna vara på rätt plats i ett startläge för att sen därifrån kunna förflytta sig till andra riktningar också. Alltså det är ju ganska dyrbar önskelista som ni presenterar. Och vad jag förstår, framförallt du i armén, behöver liksom alla de här tråkiga grejerna. Det handlar om kängor och diesel och strumpor och liksom allt vad det kan vara som är sån här mängdmateriel. Med den här stora, de här enorma blockarna i ett materiellt paket, finns det några pengar kvar och sen använda grejerna och öva och träna och de här nya 1000 som ÖB tar in nästa år? Kängor och diesel är ju såklart inte tråkig verksamhet utan det är faktiskt väldigt viktig verksamhet. Ja, men jämfört med JAS-plan så... Nu finns ju, men det är också grundförutsättningar. Nu finns ju faktiskt förutsättningar, reella förutsättningar för att hantera men alla. Men ser du att det är dilemma här? Nej, men jag ser att vi kan hantera det i den samlade avvägningen. Det oroar dig inte? Nej, jag gör faktiskt inte det. Ah, okay. Jag tror att vi hanterar det. Utmärkt. Då undrar jag, Jonas. Du talar ju om totalförsvar 2020 i den övningen. Och den kommer ju ägna oss åt eftermiddag också. För den är liksom, det är ju verkligen totala försvaret och det är en gigantisk övning. Kan inte du berätta lite? Vad är planen? När är tidpunkten? Hur mycket folk? Liksom, ge oss lite fakta. Lite fakta. Den kommer ju pågå under hela 2020. Och det kommer vara annorlunda. Jajamän. Och kanske GD och MSB kan få utveckla hur de kommer använda sig av den övningen. Men man får inte glömma bort att Totalförsvar 2020 är första gången vi övar i den omfattningen på många, många år. Och då ska man också ha väldigt klart för sig på vilken nivå man kan komma på just den övningen. Det är första gången på väldigt lång tid. Men det är ett väldigt stort steg vi tar. I den också kommer det vara ett antal olika så att säga, nivåer av övningen som kommer ske på taktisk nivå, operativ och strategisk. Så man kommer regional då med civila ord mot mätt. Så lite så det kommer gå till. När var det senast vi hade någonting i samma storlek? Jag har inte exakta året det var, men det är någon gång i början av 90-talet. Det är så långt. Ja. Du, sista frågan. Vi har talat mycket om långsiktighet och beroende av långsiktighet. Vad hände när ni då i november hade klart för er att ni skulle liksom, ni hade pöst på ganska snabbt och med ganska glada miner och ni hade entusiasmerat alla hela er organisation att nu var det på gång. Och så skulle ni plötsligt liksom dra tillbaka igen. Den här fram och tillbaka, hur hanterar ni, hur känns det, vad händer när ni är chefer? Liksom. Vi ska ju kunna planera för krig, så vi ska ju kunna planera för en övergångsbudget också, stå stadiga i den. Det gjorde vi, utan det handlade om att stå fast vid våra behov, att tillvara ta den otroliga drivkraften och den positiva andan som finns i Försvarsmakten nu. Mm. Förtroendet för chefer och personal. Mm. Och i och med det informera internt om hur läget är. Mm. Och att de facto så är det så att säga, den parlamentariska situationen rår ju inte för. Den kommer att lösas framöver. Men fram tills dess så får vi vänta och omhänderta den förmågan som vi har tagit oss till. Sen kan vi inte vänta för länge och den kommunikationen har givetvis också föregått. Men det är klart att det blir en effekt och att personal som har varit där vi har haft ett driv plötsligt får ett besked att nu får vi stå still. Så måste man också tänka, vad blir den långsiktiga påverkan på det här? För klockan går.
och Jens behöver sina korvetter. Hörrni, tack så mycket Jonas Hagren, Fredrik Stålberg, Jens Nyqvist och Mats Helgesson. Och sista punkten i detta block är att vi ska få upp två sakkunniga och sen får ni kaffe. Det är bara 10 minuter nu, så jag tror två sakkunniga som, eller 20, som Annika Nordgren Kristensson och Kristensen och Linda Nordlund. Och Linda är ledarskribent på Expressen och Annika Nordgren Kristensen är försvarspolitisk expert. Och nu har ni lyssnat hela förmiddagen, eller hela eftermiddagen, ända sedan lunch. Och ni har reflekterat och jag skulle vilja höra era reflektioner. Vem ska börja? Ja, vem ni får. Linda börjar. Linda börjar. Okej. Jag tyckte att det var väldigt tydligt när man lyssnade nu att det fanns två saker som var det genomgående temat. Nästan som att de hade pratat ihop sig här innan. Och det ena, det var behovet av långsiktighet i planeringen. Och det andra, det var behovet av långsiktighet i resurstilldelningen. Och det är ju extra spännande nu med tanke på den kritik som har riktat mot Försvarsmaktens underlag från både Ekonomistyrningsverket och från Statskontoret här på senhösten och i vintras. Och när ÖB står här och ber politikerna om att känna tilltro till de underlag som man tar fram, så är det naturligtvis det vore ju väldigt bra om de kunde känna det. Jag tror att det inte är så konstigt att det finns en misstro mellan både Försvarsdepartementet och Försvarsmakten och mellan de övriga politikerna i försvarsutskottet. Där till exempel det här när arméchefen, nu var ju inte han här tyvärr, gick ut precis och sa att det kommer inte bli två brigader till nästa år utan bara en. Så är ju det någonting som man kanske hade velat få uppflaggat lite tidigare. Jag tror att försvarsdebatten och försvaret av Sverige skulle gynnas av en större öppenhet. I Tyskland tog man fram en rapport där man skrev rakt ut att av 6 ubåtar har vi i dagsläget 0 som är gripbara. Man hade bara ungefär 40% tror jag av såna här leopardvagnar. Och det var väldigt tydligt att det var stort på pappret men inte så stort här och nu idag. Den diskussionen behöver vi föra i Sverige också. Därför att jag är ganska övertygad om att en eventuell motståndare har vrålkoll på precis det här. Men det har tyvärr inte det svenska folket. Och ÖB har ju helt rätt när han säger att i totalförsvaret så är det så att allas insatser räknas. Då måste också alla veta hur läget ser ut, var man behövs och hur man kan göra skillnad. Och jag tror att vi behöver en längre, långsiktigare planering i försvaret. Och jag tror att det kräver att Försvarsmakten är oerhört tydlig med exakt vad det kostar och precis vilka prioriteringar man måste göra. Är det så att man bara vill lägga 1,5% som det ryktas om att man har bestämt sig för i försvarsberedningen, det vet vi ju inte än, får vi reda på i maj. Då är det vissa saker, vissa förmågor som man kommer behöva välja bort. Den diskussionen behöver vi föra. Och jag tror att Försvarsmakten har en viktig roll i att vara tydliga och att pusha tillbaka mot politikerna för att visa att varje beslut de tar har också en prislapp. Och det avslutande är att jag skulle önska, nu kanske inte så många politiker kvar här eftersom det är regeringskris och de kanske har åkt tillbaka redan, men de kan ju titta på nätet i efterhand. Jag hoppas verkligen att nu när man ska ta ett försvarsbeslut är man medveten om att man inte tar några beslut om nya tjusiga, flashiga prylar ifrån det som brukar kallas ramen. Jag önskar att all den industripolitiken som är Sveriges stora stöd till Saab tas från näringsdepartementet och från industristödet, inte från försvarsbudgeten. Ja, några olika små nedslag i budskapen som har varit här, som vi har just hört från Försvarsmakten. Jag tänker börja kanske med lite synpunkter på budskapen. ÖB uttryckte sig i termer av operativ förmåga, den har ökat. Vår operativ förmåga har ökat men från en låg nivå. Ibland brukar det formuleras i termer av vi måste komma ihåg var vi kommer ifrån.
Det är bara det att bilden av var vi kommer ifrån är helt olika beroende på vad man har för eget perspektiv, hur gammal man är, vad man har för egna erfarenheter. Alltså är det liksom 800 000 man man kommer ihåg att man kom ifrån, eller är det liksom 90-tal och framåt? Och då blir bilden lite diffus. Man har inte helt klart för sig liksom utgångsläget, och då skapar man olika typer av förbryllan över läget, hur läget egentligen är. Det andra som jag förstår, och nu vantolkar jag lite grann budskapet i detta, vi låter Sverige vara i fred. Medvetet gör jag så. Därför att risken med det kan vara detta budskap, det är att allt det andra som ÖB så viktigt framhöll om totalförsvaret, att vi alla är en del av det, kan luta sig tillbaka och tänka att ja, men då sköter ju Försvarsmakten då försvaret av Sverige. I själva verket ser vi alla då små kuggar i just den här försvarsförmågan och totalförsvarsperspektivet. Riskerar man inte påminner om det, vilket jag återigen då vill understryka att ÖB gjorde förvisso, hela tiden då riskerar att på något vis glömmas bort. Vi kan absolut inte luta oss tillbaka. Vi måste engagera oss jättemycket på olika sätt för att Försvarsmakten ska kunna rulla, kriga, flyga och vara ute med sina ystridsfartyg, till exempel. Nästa del, det handlar ju om då, hur ser då läget ut? Ja, man kan räkna upp då personella, jag understryker det, personella brister. Det är ju gigantiska utmaningar som det heter i Sverige när vi pratar om problem framför oss när det gäller just detta. Det är materiella brister i krigsförbanden, det är uthållighetsproblematik som vi också fick illustrerat. Logistiken är underdimensionerad, vilket är också en extremt viktig sak för Försvarsmaktens förmåga, och så vidare och så vidare. Samtidigt som allt detta måste kommuniceras och blottgöras för att beslut ska kunna tas, så är ju då Försvarsmakten med sina främsta företrädare en del av det psykologiska försvaret. Man ska inte bara säga till en potentiell fiende att vi tänker kriga med det vi har och vi har blivit bättre på vissa områden, utan man ska också kunna rekrytera alla de här nu som behövs. Det vill säga, man kan ju inte sprida vanmakt omkring sig, samtidigt som man måste vara tydlig gentemot politiken. Ta nu de här besluten. De måste vara långsiktiga och vi har liksom en brådska. Sen är det så här. Vi är marinerade i fredsrationellt tänkande. Försvarsmakten är en del av det fredsmarinerade samhället, tror det eller ej. Och vi har övat, eller Försvarsmakten har övat länge och väl på att krympa, att fördela underskott, att vara anpassade till hela liksom, den fredstanken, så rationalitetstänkandet, ekonomiska tänkandet och så. Det är svårt att växa. Och Försvarsmakten möter i detta, det är en mindset-fråga för oss alla. Försvarsmakten möter att det också är mötet mellan den här fredstida regelverken. Ta Gotland som ett exempel. Vad är det som möts nu då där i regelverk som är extremt så här, fredsanpassade när vi ska öka fort? Utmaning alltså att kommunicera det här liksom med hopp och kunna rekrytera och gå lust i organisationen. Samtidigt som man måste klart och tydligt utan skönmålning då beskriva hur läget ser ut och var vi befinner oss. Jag tror att det har några problem. Dels kan det riskera att bli väldigt baktungt. Om vi bara har mer av det vi hade för länge sedan, då blir det bra. Då riskerar vi att tappa hela framtiden, hela den framtida förmågeutvecklingen, hela det framtida stridsfältet. Vad är det vi ska ha? Vad är det vi kommer möta framöver? Det innebär inte att man inte ska prata kängor och brigader och alltihopa det vi känner igen från förut. Men vi kan inte bara göra det. Vi kan absolut inte bara göra det. Där kommer teknikutvecklingen in. Där kommer en systemförmåga där det ska jackas ihop och inte bara enskilda projekt och så. Utan hur ser framtiden ut? Jag tror att det är tre olika saker som nu går mot sluttampen. Som är problem i Sveriges förmåga, snedstreck och oförmåga att hantera försvaret i vid mening. Det handlar om misstro, det har Linda varit inne på, delar av det. Vad går pengarna till? Gör de med våra pengar som vi har bestämt? Frågetecken fortfarande. Prokrastinering, problemet tornar upp sig så vansinnigt mycket som vi bara väntar lite grann och skjuter lite grann på det så kanske det löser sig av sig självt. Det gör det inte. Gynnsamma antaganden, det vill säga i grunden så kommer vi nog ändå inte behöva kriga. Tror man inte det på riktigt
Och nu pratar jag inte bara om gamla kapaciteter eller försvarsmaktens förmåga just idag, utan hela totalförsvarsaspekten av det hela. Då kan vi hålla på att skjuta upp och misstro och provkrastinera. Några bara begrepp. Lägesbilder på aggregerad nivå. Jätteviktigt. Försvarsunderrättelsemyndigheter och säkerhetstjänster. Satsa på det. Redundans i samhällsviktiga verksamheter och inte minst cyberförmågan. Satsa på det. Träna beslutsfattande. Vi kan göra allt det jag just räknade upp. Men om man inte har tränat beslutsfattande, då är det ganska meningslöst allt det andra man lyckas åstadkomma. Och det vet jag att det görs. Det är jättebra. Vi måste fortsätta att göra det. Och nu sätter jag punkt, för annars så tror jag att det stänger av mikrofonen. Nej, det är ingen fara. Cybersoldater talar, så presenterar ju ÖB det idag. Och jag menar, var det någonting som blev ni lite häpna? Nej, det är egentligen inte en nyhet. Det är en nyhet då, om beslutet taget och man har också satt ett antal. Men jag vet att processen har varit på gång och att man samverkar med TRM om just den, alltså Totalförsvarets rekryteringsmyndighet, om den här frågan. Nu gäller det att skriva då, det kanske är det man är färdig med, befattningsbeskrivningar och så här, vilka nu det är man ska fånga in. Generellt sett jättebra. Jättebra också att vara tydlighet i att de här kan komma att användas i krigsplacering på andra myndigheter framåt också. Det har vi gjort förut och det behövs fortsatt. Brigader och kängor och sånt, men du måste satsa. Var inte det ungefär vad de sa? Att det handlar om att satsa på väldigt mycket annat än just brigader och kängor. Jag menar, jag kände att ni var inte helt rättvisa där. Men... Nej, absolut. Jag tror att de flesta är överens om att man behöver både kängor och cyber. Annars så kommer man vara liksom naken i någon ände. Och det, självklart är det så. Jag tycker det är fel att man ställer emot varandra också. Utan det här är ju, vi behöver förmågebredd men också ett djup och att man har tillräckligt med folk. Och där blir ju då andra frågor för myndigheten också. Hur är man en så pass attraktiv arbetsgivare att man både kan rekrytera unga men också att man får dem att vilja stanna kvar. Och där är väl löneläget som är oerhört lågt om man tänker på att vara statligt anställd och förväntas vara beredd att offra sitt liv i den tjänsten och så får man ungefär 19 000 kronor i månaden eller någonting. Det kanske inte är helt marknadsmässigt helt enkelt. Så att jag tror, men där är också en annan fråga. Vi skulle nog kunna få fler officerare till exempel snabbare om vi gjorde på ett annat sätt. I Storbritannien tar det ett år att utbilda officerare. I Sverige tar det 4 år, för det är först GMU och sen 3 år på Försvarshögskolan. Det kanske är så att våra officerare är 4 gånger bättre än vad de brittiska är. Men jag inte säker på det, och jag tror att här finns också effektivitetsvinster man skulle kunna göra genom att börja tänka lite om och nytt för att just få upp den där personalnumerären som man behöver. Tack så väldigt mycket Annika Nordgren Kristensen och Linda Nordlund för denna kommentar efter det här blocket. Nu ska ni få kaffe och sen kommer ni tillbaka och då handlar det om civilförsvar.